Afmæli í dag, hann á afmæli í dag, hann á afmælan máni, hann er afmæli í dag. Vill du hjälpa mig för jag kan inte fisk? I dig är det gunga, fysiskt hoa, hoa, hoa. Helsike sejren glæde, som er højeste sejr, med dejlig chokolade og kager til. Ekki búið að skilja. Nei, nú búið. Sen får vi skera kunna. Vill du på det? Jag vill inte på det. Kan ni koka vid själv? Ja, det har hun noget. Tyst. Har du ingen bil med os? Va? En delbil? Nu er ligesom vores bil. Hvad sagde jo, der manglede en udstødning? Ska vi ta här istället? Ja, jag vet inte. Vad timrar det? Bra,